Technopol. Ja, det var ju ganska roligt. Morsning korsning och välkommen till en ny GeoGuessr-video på min kanal. Där jag fortsätter på temat roliga namn. Fast nu ute i världen. Och här håller jag på att leta efter det första stället. Ulvsvåg och gästgiveri och fjordcamping. Vad är det för roligt med det egentligen? Skriv en kommentar om ni förstår vad som är roligt med denna kart. Men just det här namnet. Vi är ju i Norge samerike. Så vi är ju Matkroken. Ja, Norge är ju ett roligt namn. Hamsundscentret, Svolvor. Ja, det är ju roliga namn. Det är det ju i Norge. Men ja, det här är någon, jag vet inte vem som har gjort det, men det är inte någon som kommer härifrån i alla fall. Vi är ju här uppe någonstans. Ska vi se, får vi gå ner på nivå här. 81 Skupphem Hållvejd. Vad kan vi... Finns det inga vägar i Norge? Här har vi 812. Nej, det hjälper inte mycket. Det hjälper inte. Vi får gå en liten bit. Det här ska vara roliga namn över hela världen alltså. Och vi är ju i Norge. Det är vi. Nordsaltenkraft. Kystnet. Så då är vi vid kusten alltså. Och vi är uppe i Sameland. Ja, men då måste vi ju vara... ända här uppe någonstans. Här har E6 87. Men det var ju gul skylt. Eller är det någonting jag har missat? Det är gula skyltar överlag i Norge. Men på kartan så är de vita. Så kan det vara. Vi får ta koll. Har inte jag varit här förut? På en annan GeoGuessr-karta. Vi har vatten. Nordväst. Det här är lite svårt. Det här kan bli lite svårt. Och pinpointa faktiskt. Det kan det. Men vi ska inte hänga läpp. Så att säga. Vi ska inte hänga blydläpp. Men det kanske... Ursäkta, det kanske var lite väl snuskigt. För GeoGuessr. Eller för YouTube. Då ber jag om ursäkt. Om jag blir lite strejkad där. Nej, men vad 17. Vi är i Ulvånger. Eller Ulvsvåg. Gästgiveri. Och vi är i Sameland. Och vi har kust. Nordväst. Då är vi ju här uppe någonstans. Laxen. Ulvsvåg. Kan vi titta in om vi kan hitta vägar här. Här har vi E6. Har vi några andra vägar? Här har vi Laxel. Vad heter den där vägen då? 184. Vad kan det vara någonstans? Vad hade vi? Nordväst, då är det nordväst och det där nordväst. Brackebon, Finsebon, Moen. 87. Vad tog det med? Vi har Matkroken, ja. Vi hade här 87. Här har vi faktiskt 86. Har vi. Och vi har 81. Då betyder 84. Då betyder det att vi förstorar ännu mer. För jag ser ju ingenting. Jag är ju blind som en... Här har vi 860. Nej. Då 84. Nej. Varför ska du? Här har vi 83. Här har vi väg 83. Nu hittar vi någonting här. Vi hade ju 82. Nej, 81. Har vi 83. Kan vi vara i Sörland, Norrlandsfylke. Här har vi 82. Nu. Vi kommer. Skam den som ger sig. Hade vi inte 8? Nej, vi har 81. Varför ska det vara så svårt? Här har vi 820. Det här går ju inte ihop. Har vi ännu längre ner? 816. Det här kan vara intressant. 837. Men jag vet inte. Vi är... Nu har jag sätter här i Stormarksnäs. Jag gör det. Jag orkar inte längre. Jag har suttit här hur länge som helst. Vi säger att vi är här där. Vi var inte så långt härifrån. Eller ja, 6 mil. 6 mil. Ulvsvåg. Men det var rätt så bra gissning ändå. Men vad var roligt med det namnet? Jag vet inte. Ingen aning. Men vi fortsätter. Nästa med roliga namn. Technopol. Ja, det var ju ganska roligt. Men den här kartan heter faktiskt, ni ser här uppe, Dirty, Rude and Funny Named. Ja,
Det är inte Dirty. Jag tänkte att det skulle vara snuskiga namn det här, men vi är i Frankrike, det heter Brest. Vad kan vi hitta då? Vad har vi någonting bakom oss? Nu har jag zoomat in i Nordisk nu. Vi är i Frankrike, definitivt. Vi är inte i en att... Ja, vi är i Frankrike. Varför kollar jag på det för? Brest. Kan vi hitta Brest? Vi borde kunna hitta namnet i alla fall på vägen. Och vi har D789. Alltså betyder att vi måste gå ner på de här vägarna. Och där har vi 997 visserligen. Det var ju inte så himla illa pinka. Men frågan är, går vägarna... Här har vi 700. Det kanske inte är så svårt ändå. Vad har vi ner här? 2000. Alltså borde det vara uppåt 925. Jag kollar runt lite här och ser om jag hittar någonting. Vad? Jag vet det 17. Jag hittar inte någonting som stämmer. Här har vi andra skyltar visserligen. Brest Technopol. Limos Ansuman. Ja, nej, vi får helt enkelt ta och gå en liten bit. Nu tycker jag att det här ser ut som att vi är i södra Frankrike, men det är vi nog inte. Jag vill hitta en ytterligare större väg. Det hade ju varit perfekt. Vad har vi? Purgatori, Epidan med Sökland. Ja, det var ju så där. Men vi ska se. Här hade vi skylt. Cykel. Kan jag snälla få se på skylten? Le Conclite Lucarina Plåster Conc Leon. Vi konkar på Leon. Här har vi Le Conc Leon. Ja, det var ju lite lustigt i alla fall. Kanske inte en av de roligaste namnen jag har sett. Min karta som jag körde för ett tag sedan med svenska roliga namn var ju mycket mer intressantare. Det var ju mycket mer roliga namn. Här kommer vi ut på landet i alla fall. Kan vi hitta en större väg? Nu tror jag visserligen att vi är i den delen av Frankrike där det är mycket jordbrukslandskap. Här har vi 789 Lucarin. Men på sånt. Varför kan jag inte hitta 789? Här har vi ju 775. 700. Här har vi 760. Vi har ju den här vägen här någonstans. Det är ju 789. Vad kan det vara? Det är det här med vägnummer. Hur går vägarna i olika länder? Det är ju det som inte går att hitta. 764. Det är ju inte det som är logiskt för 17 gubbar. Jag hittar inte Technopol, eller hittar jag Technopol? 766. Jag hittar ju vägar men inte 789. 859. Men det är ju inte logiskt för 5 öre. Vi sätter här vid 766. Det är inte rätt, men det är någonstans i den här delen av Frankrike. För det är här de har jordbruksmark. Så vi sätter här. Men vi har suttit hur länge som helst och letat på det här nu. Det var ju vid kusten. Brest. Det ligger där. Japp. 3742. Det är inte så himla dåligt. Vi var bara 37 mil ifrån. Ja, den här går inte bra. Det går inte bra. Vi är bara på 8499. Nasty. Nu har vi ett roligt namn. Nu har vi ett roligt namn. Skriv om ni tycker nasty är roligt eller är det bara jag som är lite nasty i tanken. Är vi i England kan vi inte vara. Vi är Hilltop Cottage. Det kan vi ju vara. Jag tycker inte det där ser ut som England. Vad ser du som på den där bilen då? Det är i England, eller? Jag tyckte inte, jo. Vi är det. Hunters for sale. Vi är i England och de har vitt på framsidan. Vi är i Nasty. Och där stod den klassiska telefonkiosken också, den engelska telefonkiosken. Men vi behöver en väg. Vi är Great Munden Parish. Wrong end. Eller vad stod det? Ingen av. Vi går häråt. Vi måste ha...
vägnummer eller någonting. Slow. Det var ju lite lustigt att de har en sån där skylt mitt ute på landet. Är det här verkligen England? Eller vart vi lurad? Allting säger England. Allting säger England. Det är bara det att vi behöver en större väg och ett vägnummer. Då kan vi hitta detta. Då kan vi hitta detta. Här har vi någonting. Det är palmer. Kan det vara så att vi är här i inte södra Spanien, södra England? Kan det vara så att vi är här någonstans? Här kan vi hitta Nasty här någonstans här. Nasty. Jag kan tänka mig att vi är någonstans här. För palmer brukar inte växa på träd så att säga. Eller det växer inte i norra England om vi säger så. Det måste nästan vara någonstans där. Eller så kan det vara sån en falsk palm också som växer lite överallt. Vad har vi här? Har vi Private Drive, Libur Hall. Det är också så här småställen. Varför hamnar vi alltid på sådana här småställen? Vad är det som är grejen? Visserligen Nasty, om det hade varit en större stad så hade jag nog vetat var den hade legat eftersom den har ett ganska roligt namn. Nu har vi en skylt här. De flyttar på trafiken. Det säger mig inte någonting heller. Jag får fortsätta leta lite stund här och så återkommer jag när jag hittar någonting. Nu har jag letat hur länge som helst. Vi är i det här området någonstans. Jag hittar 603. Och vi är någonstans här någonstans. Så vi sätter här. Jag kan inte hålla på och leta längre. 8 mil ifrån. 8 mil ifrån. Där har vi A10. Vad fan är 602 då? Där ligger Nasty. En bra gissning. Jag var i rätt del av landet i alla fall. Det var ovanför Norge. Jag trodde det var i södra England. Men det var ovanför London. Ja, vi går vidare. Det är ingen idé att hänga läpp för det. Nu är vi i USA. Det är ju 300 platser. Var är det roliga namnet? Är det roliga namnet på skylten där? Free delivery. Är det roliga? Dirty Rude. Noblick. Noblick. Ja, det var ju lite... Man ska slicka på nobben alltså. Ska man göra. Det är tur att det är på svenska den här videon spelar in. Var ligger Noblick? Vad kan vi se med USA här? Vad har vi? Här har vi en annan skylt. Det står väl inte Noblick på den här skylten också. Men Noblick är det verkligen ett ställe. Next intersection. Noblick. Vi hade Noblick här. Det var konstigt. Är det här Noblick? Ja, vi går och tittar. Det var en intersection här, alltså one way. Där har vi North 67. Är det in på den vägen? Eller så? Nej. North 67. Vi har South 67. Det kan hjälpa oss. Men grejen är ju det att vägnummer i USA, det har jag ju sagt flera gånger, de är inte logiska. Här har vi 29. Då hade vi 67. Där har vi 47. Ni ser, det är helt galen. Vi ska se om jag kan hitta 67. Nej, det säger mig inte mycket. Det säger mig att vi är på 66 South. Det är vi ju definitivt. Här var det jättestor väg. Vi kör mot färdriktningen. Men i GeoGuessr så spelar det ingen roll. Det var intersection-skylt där. Det bryr oss inte om. Vi får gå lite vidare här och se om vi kan hitta något mer. För jag ser vägnummer i USA är, ursäkta på ren svenska, rent skit att hitta. För det finns ingen logisk uppdelning av nummer. Eller är det någonting jag har missat? Då ta och skriv Noblick Towers. Ja, jag gillar namnet. Det här är lite dirty. Om man kan engelska. Kan man inte engelska, då är det inte dirty alls. Men jag tror de flesta av er som kollar kan engelska. Men jag letar vidare här och ser om jag kan hitta någonting. Vi är tillbaka där vi började. Jag har ingen aning om var Noblick ligger. Jag skulle jättegärna vilja resa dit. Vi står här i våran korsning där vi har 67 North. Ja, det är North någonstans. I detta jäkla område är vi. Här har vi 72, här har vi 49. Jag tror det i alla fall. Jag kommer att gissa. Det är mycket vibe-gissning här.
Ja, det är inga 25 000, det är inte det som är grejen. Grejen är de roliga namnen. De visar här 33 mil ifrån. Och där går 67an. Där går 67an. Och där ligger Noblik. Ni ser. Här har vi Noblik. Noblik Church of God. Roliga ortsnamn, vi lär oss någonting nytt och vi var bara 33 mil ifrån, så det var inte för dåligt i alla fall. Men vi går vidare till sista omgången på roliga namn i världen och vi har i USA Spread Eagle, Garden Center, Spread Eagle. Ja, inte riktigt lika roligt, men det är väl något snuskigt kanske på amerikanska engelska. Nu, vi är ju någonstans i Nordamerika, Rocky Ranch. Ja. Vi kan vara någonting, säger med Kanada. Men ja, jag ska inte säga någonting. För det är inte över för den feta tanten sjunger, som jag brukar säga. För det är väldigt mycket skog. Kan vi vara i Alberta? Kan vi vara det? För det är engelsktalande del av Kanada. Här har vi en väg. Här ska vi se. Vad har vi? Kilometer. Speed limit. Det är svårt. Vi får kolla vidare här och se om vi hittar något. Vi är tillbaka vid våran utgångspunkt för att titta lite åt andra hållet, för jag hittade inte ett smack. Men amerikaner brukar ju vara väldigt patriotiska. Det brukar ju sitta flaggor överallt. Men jag hittar inte det, och bollar så säger mig återigen Kanada. Men det kan vara en lurendrejeriare. Jag är dålig på detta. Var ligger Spread Eagle? Den spridda örnen. Boat landing. Mile. Då är vi i USA. Vi är i USA. För mile har de i USA, inte i Kanada. Vad har vi där för nummer? Vi är i USA. Jag tror definitivt vi är i USA, för om man kommer ihåg rätt så är det kilometer de använder i Kanada. Och om vi har Chantant Saloon, då måste vi väl vara norrut. Michigan här, Minnesota kanske, fast det var inte svensk ett klingande namn. Boat landing, det är vatten, det är en sjö eller någonting. Men de här bollarna, Bigfoot storage. Var har vi Bigfoot? Var är Bigfoot? Inte upp här på Kane. North Dakota. Det kan det vara. Vad stod det på den här skylten? No parking. Vem 17 vill parkera här ute på en landsväg? Kan någon förklara det för mig? Det är ganska roligt. De har bensinstationer och grejer lite överallt. Men det finns inga vägskyltar om vart du är någonting. Eller heter det här stället boat landing? Är det det som är grejen? Var det här en primack eller? Det är Bigfoot. Liquors. Vi är i Bigfoot country. Var är det någonstans? Kan inte det vara där uppe? Det är USA. Vi tittar här också. Om vi inte hittar någonting runt hörnet här, då kommer jag bli tokig. Börjar jag så här. Jag hittade ingenting runt hörnet. Det är roliga namn, det är det. Lite småroliga, inte lika roliga som bögar redan på vår svenska karta. Kolla in den om ni inte har sett den. Här, vänta, nu har vi något. Har vi en intersection? Pure Michigan. Welcome to Michigan. Michigan. Då ska vi vara där. Michigan. Nu hittar vi något. Petroski, det var ganska roligt. Vad heter det? Spread Eagle. Vi är ju någonstans i närheten. För vi kommer till Michigan nu. Och vi hade norr, eller east. Vi kör in i Michigan från east. Är vi? Den var ju lite... Vad har vi här? Vi har en river. Menominee River.
Vad har vi för delstat? Jag kan inte. Här har vi Indiana. Minor River. Där har vi Warszawa. Vi kommer east ifrån. Kan vi vara här någonstans? Do not pass. Nej, här får vi inte köra in där. Det var inte snällt att säga det. Men här är vi i Michigan. Vi är i Michigan. Vi kommer i söder ifrån. Kommer vi från Ohio. Kan vi vara här? South Bend. Låter roligt. Så vi sätter här. Vi sätter här vid Indiana. Vi gör det. Vi kom från Michigan. Var är Minoa River då? Var är Minoa River? För det här går inte ihop. Welcome to Michigan. Vi var 53 mil ifrån. Så alltså Spread Eagle ligger där. Ja, i Iron Mountain. Var åkte vi? Åkte vi häråt? Om ni vet hur det här hänger ihop. För Spread Eagle ligger i ligger där. Och Michigan ligger där. Minoa River. Vi gick hit. Men vänta här nu. Vi har Wisconsin där. Ja. Jag fattar Wisconsin där. Men vad är gränsen för Michigan då? Är inte det här gränsen för Michigan? Den går in. Ja. Inte logiskt för 17 gubbar. Men vi var i Wisconsin. Vi var nära 53 mil. Vad fick vi då? 20 320 ändå. Inte jättedåligt, men inte jättebra heller. Men i alla fall, om ni gillar den här videon, glöm inte att trycka på tummen upp samt prenumerera för att fortsätta följa mina galna GeoGuessr-äventyr. Under tiden så kan ni ta och kolla på videon ni ser på skärmen. Till nästa gång, ha det bra.